Sebbe här på Exhale Gym nu. Här ska man i dokumentären. Där Sebbe står, får du stå. Där ja. Kör en dubbel bicep så vi får se på The Guns. 50-inch Guns. Ja. Ja, men jag får med. Oj, oj, oj. Danne Big Boy Gustafsson här, vet du. Jag vill hjälpa er där på Exhale. Just det, körde bröst innan som en skadad i bröstet, så körde jag bara lite pumpövningar, snabba, enkla 30-40 reppare jättelätt, så jag har filmat det så det ska vara. Började på biceps, sen blev vader och sen var powerwise. Men om du ska... Ja, det gör det. Ja, jag flyttar lite bara för... Ja, men nu ser det bättre ut. 70 kilo där var det då. 65 för. Måste jag. 70 kilo. Kom igen. Men shit, jag gör så här istället för det syns inte. Glöm att räkna. En, två, tre, fyra, fem. Kom igen. Kom igen. Fett. En, två, tre, fyra, fem. Kom igen. Sista blir lite fusk. Set number uno. Så också Mr. Sebastian. Men, en, två, tre, men, tre till. Så bra Sebbe. En. Gunga mindre med ryggen nu. Spara till de sista. Sista här nu, kom igen. Bra. Ja, bara gå ta den. En, två, tre, fyra, kör vi. Med Sebastian, Mr. Chest, Fritzson. Men, inte. Lätt. Bra. Bra. En, två, tre, fyra. Kör vi. Fan, bara för pump i axeln. Jag kan inte hålla kameran. En till. Ja.